ska vi redovisa den här uppgiften då. Ja. Så det är tre vänner då som ska spela fotboll. Och det är då vännerna Stivbjörn, Håkan och Sibilla som ska spela fotboll i parken då. De slänger sina ryggsäckar i en hög och börjar spela. Eftersom de har likadana väskor då, så är det lätt att ta fel väska när de går därifrån. Hur stor sannolikhet är det då att samtliga tar fel väskor? Ja, om vi då börjar, om Håkan börjar ta väska, eftersom det är tre väskor då, och det är två väskor som inte är hans, så är det två tredjedels chans att han tar fel väska, och en tredjedels chans att han tar rätt väska. Shut the fuck up! Okej, sen är det Stivbjörn då. Då har vi två väskor kvar. Och en är hans och en är inte hans. Så det är ja, en annan del chans på att han tar fel. Sen är det Sibilla som har en väska kvar. Och ja, det är ju hans då. Eller, det är ju inte hans då, om det nu är fel. Så då är det bara att multiplicera här. Två tredjedelar gånger... Ni kanske är lite i vägen också. En andra del gånger en del. Okej. Okay. Ja. Och sen är det ju bara styrkarna på en tredjedel. Vilket gör att det blir 33% chans. Och så vidare. Chans att alla tar fel. It's a piece of lemon squishy boys. Piece of kaka.